Hej och välkomna till en ny video. Idag ska jag spela lite mer Game Beasts. Det var något slag som tror. Jag glömde som en knapp, men jag kan fortfarande dra. Och jag går därifrån. Och när du kommer hit. Det tar vi kort. Det är taskigt att slåss. Nej, kom. Jag kan inte därifrån nu. Kom! Är du säker? Är du säker? Om inte tempo ner så inte jag ner! Är du säker? Jag fick ner dig. Landa på några mjuka kött grejer. Wow. Nej, men vad gör du? Vi är i samma lag. Va? Nej. Jo. Då är man i samma färger. Och då brukar det också komma och vakter. Och det skulle komma upp i andra. Nej, min sambrero. Ja, min sambrero överlevde. Jag vet vad jag kommer göra! Ska jag dö, ska du dö? Nej, nej! Nej! Taskig. Sådär gör man då inte. Sådär gör man inte. Sådär gör man inte, det är taskigt. Jag måste nära på att vinna mot dig. Nej. Jo. Kom du inte ihåg när du nästan faller med den som rör? Jag håller fast vid din arm. Nej. Jo. Men det var fortfarande nära. Nej, jag hade övrigt. Varför är min sombrero så konstig? Det är bara jag som tycker det. Sluta hoppa! Man får inte hoppa! Du gör en jättebra grej! Det är farligt! Vet du vad, vet du vad, Emil? Vet du vad? Helvete. Jag var fortfarande på! Nej! Det är det jag hatar, jag tänkte använda det. Jag bara vet du vad. Så slåssar det sig till och så gick det på dig. Precis sån här liknande spel som heter Human Fall Flat. Vet du vad det är? Nej. Jag tittar inte jättemycket. Typ människor som springer runt och gör parkour om man ska säga så. Grejer. Jag gillar biff. Hej då. Nej då. Jag varnar dig. Vad sa du? I sista sekund greppar jag dig. Vad menar du med sista sekund? Nej, när vi faller. Jag hade inte kommit upp. Nej, jag greppar ändå. Va? Okay. Det hjälper fortfarande. Vänta, de brukar inte vara nere. Så. De brukar falla. Kanske betyder att de blir snabba när som helst. Nej. Jo. Oh my god, hur dum är de? Men om jag inte får dig, kan du liksom akta dig eller? Jag vill inte ta tag i dig. Jag kan inte hoppa. Fatt, no homo. Vad betyder homo? Ja. Ska du hoppa? Skulle inte ge upp så att du dog? Va? Jag hade ingen anledning att hoppa.
den andra hissen hade ju redan åkt iväg. Men jag kanske ville hoppa. Skaka din hamburgare. Och jag ville hoppa. Skaka den. Nej! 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 Ja, jag vill dö! Ja, jag vill dö! Felix, hjälp! Hatar vad du? Hatar vad du? Att jag förlorar. Vem gillar att förlora egentligen? Vet inte. Vad vill jag veta det? Det är inte sagt. Nej, jag har sagt att du, jag har sagt att du har sagt det. Men du frågar ju mig. Vad gör du? Min ena hand funkar inte. Min ena hand funkar inte. Jag bryr mig inte. Vem pratar du med? Så att de förstår. Men det gör du ju ofta när du slår mig med en hand. Ja, men jag slår inte med en hand. Jag håller med båda. Fast den håller inte. Vad gör du? Jag slår med sig. Huvudet, armarna också. Okej, men jag får lugna dig. Vad säger du? Vad säger de? De typ bara... De kan ju inte säga något. De kan ju bara säga... Okej, min ena arm slutar funka för ett litet tag där. Jaha! It's all good. Okay. Jag har ditt ansikte, haha. Slipp mig. Annars... Okej, så. Jo, den. Släpp dig dig. Vad ska jag ta bort? Släpp mig. Släpp mig. Släpp mig. Det är oändligt, den här varandra. Varför spelar det så roll ifall? Alltså det tar så lång tid att knocka folk. Ja, och det tar inte. Det är inte lönt där, för de går bara upp direkt. Vad är det? Men! Jan! Emil, du vet vad vi har för regler. Ja. Plus de tog färgerna på oss. Inte ta det. Eller det är lite rosa. Men varför bytade du? För att fan? Den här är... Vänta, va? Vi borde tagit färgerna som var... Jag trodde att det här var det. Är du dum? Jag trodde! Är du färgblind eller? Du började ducka. Jag duckar. Jag duckar. Ja, jag tror du kommer slå dig. Aj. Aj, det är okej. Jag blev. Nej, jag vet inte. Åh nej! Vill du ta mig till kul? Nej, det är min lön! Ja! Varför tutar de? Den är min. Den är min. Den är. Men respektera mig och min planka! Jada! Varför sluta? När du sprang emot mig och började slå mig. Jag slog dig inte! Sluta ifrån mig, börja ta mig och försöka slänga mig över kanten. Jag ska sluta för att du greppade mig. Jo, men du greppade mig och försökte kasta mig över kanten. Jag
Okej, det ska vara en tråkig match. Ja. Ingen gör någonting. Ja. Nej, men varför skrek du sluta? Ifall du gör exakt samma sak som du inte vill upp. Typ, så jag ändå på dig. Och det där hjälpte inte mig. Ja, jag vann. Sista ifall jag vinner den då. Åh nej. Nej, du får inte. Kom hit. Nej, du får inte. Hur tappar jag dig? Får inte. Nej. Haha, jag har ditt ansikte. Ja! Nej, men så bra! Så nu har han en väldigt stor skugga. Dömme vän. Skitskilja dig. Nej. Frågar inte. Vad jag ska göra nu? Bra jobbat. Jag visste inte att de var lösa. Det som var det. Det var att jag drog dig som din kropp puttade så hårt mot den. Ja, denna gillar jag. Ja, denna gillar jag. Det är så stressigt när man är nere i vattnet. Plus, kommer du ihåg att jag alltid sjönk på första? Ja. Så jag får knappt nudda havet. Jag fick tur. Låt mig vara... Jag hörde ett ryck. Ja, jag med. Och jag avskyllde det. Och hej! How are you doing? Vad gör du? Jag vill inte komma hit. Vad gör du? Nej, du kan ju inte. Vad är det? Hur överlevde du ens där? Bort från dig. Åh, hej kompis, vi kommer över. Nej. Okej. Jag respekterar ditt barn. Ja. Ja. Nej. Jag vill gå in i buren. Jag vill gå in. Nej, men det är min. Jaha. Det är min. De här två är mina och du. Du stannar där borta. Just. Nej, men vad gör du? Där. Men jag sa att det var min! Fan, är det fel på er? Okej, jag blir! Okej, vad bra. Vånen! Det där var inte bra. Du är underrad, Emil, du är underrad! Jag är underrad! Vet du, det funkar inte! Nej, men du var faktiskt satt fast under ön. Jag vill också dörren. Jag tar mig av dörren. Ska du sluta här? Nej. Vet du vad klockan är? Vet du vad klockan är? Varför hamnade jag här? Det är inte snällt att göra mot en lagkamrat. Ja. Åh nej, lilla tapsbebisen. Bebisen är mycket lättare åtminstone. Nej. Kom
kommer inte ihåg förra gången vi körde bebisen kastade. Alltså det var en bebis som kastade av båda samtidigt. För på något sätt kan vi inte göra sånt. Den är borta. Den är borta igen. Åh nej, vi blev filmade. Jag fixar det. Jag fixar det. Nej Felix, det är bara så att du dör. Jag fixar det. På fall. Då. Kamera fan, nej. Får inte filma oss. Jag har den jag vill. Jag har kameran. Som i nask. Jag ska döda den. Jaha. Min sombrero är där uppe och väntar på den. Oh. Kom då. Och kolla, vad är det här? Oh. Ja, jag kan stå upp på skylten. Oh nej, det är fem. Vill du ner? Ja, men du ser någonting. Äcklig. Äcklig, eller? Ska jag inte komma på ord? Jag ska skriva på! Jag ska stanna här och göra vad jag nu än gör. Men nej, Felix. Gör inte det. Oh, nej, jag kunde inte hålla dig. Nej, den är där uppe på kanten. Och vänta, det var du. Jag trodde du var fiende. Jag bara, jag trodde att jag var fiende. Fantiserar du? Lika hot för dig. Jag ser inte hårt! Du är en blomma. Lika hot. Jag kan inte se! Trevligt. Nästa pick av, jag kan inte fortsätta. Nej! Varför lockar domen? Är min gigantiska stolpe, jag varnar dig. Varför räcker du långt vingret? Vad gjorde jag? Jo, du tramsar. Wow! Slå han med stolpen. Knocka honom. Ett! Jävlar. Han skakar skitmycket. Smart, bra. Även fast du kunde ta dem och bara kasta ner dem så gjorde du det. Jävlar. Din mur är med din mur, okej? Okay? Jag har allting under control. Förutom allting. Fnick, nej! Vad gör han? Jag känner mig väldigt relaxad när man kör ett sånt här spel för det ser så konstigt ut. Hallå, jag är vaken nu. Sluta ta tag i hans huvud. Nej, fan. Ska jag ta tag i dig? Se hur det känns. Res dig. Oh my god, han knockade mig två gånger i rad. Försökte du då knocka mig en tredje gång i rad? Taskigt. Nej, jag kan inte hålla han. Nej, stick. Okej, vet du vad? Hejdå. Offra hatten. Hänger du? Jo. Vad var det sån igen om att det var dumt? Det där var väldigt... Jag var väldigt stark. Det är inte skilt. Vad är knuffar du? Ja, för jag ville göra det där. Nej! Eller... Ska sluta video nu? Nej. Vi ska köra fotboll. Först en till två. Jag vill inte köra fotboll, jag gillar inte fotboll. Jag är väldigt dålig på fotboll dock, så du kommer bli. Jag hatar fotboll, ja. Eller
dåliga kommentarer för det. För att jag tror inte. Nej, för man borde tänka så här. Alla gillar inte fotboll. Vänta, kan man ta tag i bollen? Oh my god, man kunde inte ta tag i bollen. Tänk så kunde man ta tag i bollen. Ska vi säga att man inte tar på andra? Ja, men jag kör självmål. Jag skojar. Det var inte mitt mål. Vad gör bollen? Nej, sambrero attack! Vänta, bollen är ju jättedå. Tack, tack sambrero. Men stick därifrån. Tack då. Spring på bollen. Mål! Nej, nej, mål! Boll på plan. Nej! Nej, nej! Jag vill inte, man! Jag vill inte. Men du skjuter, man! Nej! Sluta, jag vill inte. Oh, ja! Jävlar, jag vill inte. Jag menar inte första till två, jag menar till två poäng. Eller nej, till två minuter. Nej, nej, nej! Jag leder med fyra, jag vill försöka. Bara. Skit. Du tar inte min sambrero. Jag blev knockad av fotbollen. Sluta! Nej! Nej, nej, nej! Inget självmål. Jag mål! Nej, ta bara det. Ta bara, ta så bra. Jag trodde att jag inte var bra på fotboll, men Lena är väldigt bra på fotboll. Eller så är det tvärtom, om man ska säga så. Nu slutar du med det. Jättenom. Jag vann! Fusk! Fusk! Nej! Fusk! Okej, men tack för att ni kollade. Hej då!